Adam, förlust 5-2 i Jönköping. Hur beskriver du den här matchbilden idag? Jo, den är såklart tuff. Tycker ändå vi gör en bra match. Vi skapar mycket lägen. Vi tycker vi för spelet. Sen är dock de mer effektiva dock och gör mål på sina lägen. Kanske får lite tur, studsar med sig också. Men ja, det var inte vår dag idag. Men tycker ändå vi spelar bra. Vi kan ta med oss saker från matchen till torsdag. Om du ska plocka med dig några saker, vad kan du sätta fingret på liksom? Tycker ändå vi behöver vara lite mer strukturerade i egen zon. De får skapa lite bra lägen där, med lite instick. Och sen måste vi hålla back då också. De gör två mål tror jag på öppen kasse. Så det är väl där. Men sen med puck så tycker jag ändå vi är bra. Vi rullar pucken bra i anfallszon. Dock så behöver vi ha en spelare framför mål mer. Så det blir lite farliga lägen och så vi skymmer målvakten. Skulle jag säga. Hur är det att spela en sån här match när matchbilden ändå väger upp till er liksom, ni får inte in puckarna, är det frustration eller blir det en stress eller vad händer med er? Jo, det är väl klart det blir lite frustration eftersom att vi tycker att vi är för spelet och vi gör en bra match. Sen måste man kunna släppa det och gå vidare eftersom vi gör ju som sagt ändå bra, så vi skapar ju många lägen. Sen måste vi såklart rätta till lite grejer så vi får in puckarna. Två matcher kvar den här veckan, två hemmamatcher, Färjestad först ut. Hur mycket ser du fram emot torsdag? Jo, det ska bli grymt kul. Få revansch efter dagen. Så förhoppningsvis komma hem och ladda om imorgon och sen gå ut och göra en bra match på torsdag. Bryta ihop och komma igen alltså? Exakt.